Hej allesammans, jag hoppas att ni mår skitbra. Jag frågade er på Instagram i söndags ifall ni hade något förslag på vad jag skulle kunna göra för videos den här veckan. Och då var det en person som skrev så här. Och jag vet inte ifall personen var liksom ironisk eller inte, men det står så här: kan du inte göra en video när du försöker sjunga fint? Så här kommer en 10 minuter lång video när jag ska sjunga. Jag ska verkligen, verkligen försöka sjunga mitt absolut bästa. Så det är inte någon så här fjant video där jag kommer sitta och liksom försöka göra mig rolig, utan jag kommer verkligen nu försöka att sjunga mitt absolut finaste. Och det här är så pinsamt. Jag vet inte varför det är så pinsamt att sjunga för folk, men det är det. Jag sjunger inte så bra. Jag kommer aldrig i hela mitt liv läsa vad som står i det här kommentarsfältet. Det gör jag. Jag utsätter inte mig själv för det. Jag har frågat folk på Instagram om låtförslag och alla skriver Shallow, Lady Gaga. Och jag kommer sjunga a cappella. För er som undrar, alltså jag kan inte ha någon bakgrundsmusik eftersom att ja, då blir det copyright strike på den här videon. Så ja, det blir a cappella från mig. Och vi ska tydligen börja med Lady Gagas Shallow. Gud, jag känner att jag kanske borde värmt upp rösten lite grann. Man behöver liksom vidga luftvägarna, allt bara går nu. Nu kom Rasmus också, hej! Vad är det? Han tror jag är sjuk. Nej men gud, han börjar hugga mot strupen, Rasmus! Jag tror jag är uppvärmd nu, jag ska kolla upp texten till Shallow för att jag kan inte riktigt den. Tell me something. Nej, det här kändes inte bra. I'm of the deep end, watch as I dive in, I'll never... Åh nu fan, det är det här när man ska gå upp lite grann i ton. I'm of the deep end, watch as I dive in, I'll never meet. jag tror jag ska sänka lite grann. I'm of the deep end, watch as I dive in, I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can't hurt us, we're far from the shallow now. Det här är för svår låt. Vi kanske återkommer till den senare när jag liksom värmt upp rösten lite. Okej, det är någon som vill att jag ska sjunga den. Sweet but psycho. Oh she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm a mama, I'm a mama, I'm a mama. Oh she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm a mama, out of my mind. Vad svårt det är att sjunga. There's a fire. Aj. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and tell me, sell me out and I'll ship your... Oh, helvete. There's a fire. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See how helvetes jävla... Ja, oh. Tack! En Beyoncé-låt! Remember those walls I've built. Remember those walls I've built. Ja, jag tror att det är lite bättre ifall jag lägger på lite rasp sådär. Remember those walls I've built. Well baby they're tumbling down. They didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. I'm surrounded by your embrace. Det känns som att det börjar öppnas upp lite grann i halsen. Kanske ska testa den här Shallow igen. Jag är så rädd att grannarna ska höra mig och tro att jag ropar på hjälp eller att jag liksom blir utsatt för något slags övergrepp. Tell me something boy, are you tired trying to fill that void?
Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. Förlåt. I'm off the deep end. Watch as I dive in. I'll never meet the ground. Crash through the surface. Jag sjunger bara här uppe känns som. Jag måste ner lite grann i magen så att jag får lite mer kraft. Eller kraft är kanske inte vad jag behöver. Nej, jag behöver nog Jesus. Because you know I'm all about the bass, about the bass, no trouble. I'm all about the bass, no trouble. Gud, jag har alltid trott att hon sjunger trouble. Men det står no trouble. Jag vet inte ens vad det betyder. Yeah, my mama, she told me don't worry about your size. She said, boys like a little more booty to hold the night. That booty, booty. Just det, här, Amy Winehouse, älskar. He left no time to regret. Kept his dick wet. Det låter som jag har ont. When you walk in the bar and you dress like a star. Rocking your F me palms. And the men notice you with your Gucci bag crew. Can tell who he's looking to. Cause you all look the same. Everyone knows your name. And that's your whole claim to fame. Never miss a night. Cause your dream in life is to be a footballer's wife. Nej, vad heter den här låten som jag älskar som är från Toy Story? Jag är din bästa vän, den kanske. När din väg känns tung att gå, när du är mycket långt från din trygga vrå. När du är ensam ska du tänka på att jag är din bästa vän. Ja, jag är din bästa vän. Det finns säkert många som är smartare än vad jag är. Som kan mer än jag. Kanske. Men ingen annan kan någonsin älska dig mer än jag. Varenda dag. Grabben. Så låt bara åren gå. Och låt dina hår bli grå. Jag hänger med, det kan du lita på. Jag är din bästa vän. Oh, crazy in love, okej. Okay. Okej, okay, då behöver jag få lite attityd. För hon har ju verkligen attityd när hon sjunger. Yeah, history in the making, part 2. I look and stare so deep in your eyes. I touch you more, more, more every time. When you leave, I'm begging you not to go. Call your name 2-3 times in a row. Such a funny thing to me, try to explain how I'm feeling and I'm proud as I wanna blame, yeah. Cause I know I don't understand just how your love can do what no one else can. Got me looking so crazy right now, your love's got me looking so... Nej men gud, nu ringer grannarna på. Frågar hur jag mår. Okej, okay. Jag tänker att vi avslutar den här videon nu med en låt som heter Ingen annan rör mig som du, Norli och KKV. Önskad av Karin. Vet att du inte är bra för mig. Tror jag behöver dig. Ja men gud, vet ni, nu när jag tänker efter, jag har ju lyssnat på den här låten fast det är typ en tjej som sjunger. Så jag vet inte riktigt hur originalversion är. Alltså nu sjunger jag lite grann som den här tjejen gör. Så det är kanske lite annan melodi eller vad det nu är. Ja. Måste ha power. Pa, pa, pa. Vet att du inte är bra för mig. Tror jag behöver dig ändå. Vi träffas av sex ibland. Du ringer ditt ex ibland. Vad fan händer? Båda vet nog att vi träffar andra. Men vi blundar när vi gör det med varandra. Tar emot när du ber mig att stanna. Går jag hem så ringer du till någon annan. Kan inte få till att sakna dig. Ändå är det dig jag tänker på. Såklart det blir fel ibland. Speciellt när vi ser varann med någon annan. Du vill ha något som håller i längden. Men du vet att vi gjorde det bättre. Gå därifrån för jag kan inte se. Du står mig här.
fan gör vi nu? Oj, nu stängde liksom till och med kameran av sig själv. Så jag antar att det är dags att avsluta den här videon. Jag är helt hes, eller jag känner liksom det är raspigt i halsen nu. Och jag blev helt svettig. Wow, det här var en pers. Okej, tack snälla ni som har kollat hela vägen till slutet. Vi ses igen på... Vad är det för dag idag? Då är det tisdag. Så jag tänker att vi kan ses igen på torsdag kanske. Och då blir det mer vlogg. Skoj. Puss, puss, puss. Tack för att ni kollade. Hej då. Sköt om er. Ha det.